Klockan är strax kvart i sju och det har blivit dags för Utrikeskollen. Och vi har med oss Elisabeth eh, härligt att dig Elisabeth igen. Idag ska vi prata om Tyskland vi ska prata om Yemen, men vi börjar USA, tänkte mm, i USA. jag. I så höll ju Donald Trump sitt första State of the Union-tal. Hur har reaktionerna och dagarna varit? efter, Elisabeth? Ja, Det här är det ju stora talet om tillstånden i nationen. Och om man jämför med hur Trump beskrev, beskrev läget i USA när han tillträdde då var det fullkomlig katastrof. ett land i fritt fall. Nu målade upp, när han upp en väldigt... Rosa bild av tillståndet. Framförallt Han mycket om att ekonomin går så bra. och tog äran för detta. Och detta tal, Det var inte så jättemycket nytt. Han ska låta Guantanamo vara öppet. till exempel. Men det togs emot ganska väl av amerikanerna. 75 i en undersökning tyckte att det här var ett bra tal. Mm. Det är ganska höga siffror. Ändå. Mm. Mm. Men annars, det har det handlat, ja, precis. annars har det handlat om helt andra saker de här senaste dagarna i USA. Trump har ju låtit publicera hemligstämplat material från FBI. Varför? Det ja, Det handlar ju om den här Rysslands utredningen i Rysslandsutredningen. Trump skriver själv på Twitter att genom att publicera det här memot så återupprättar han sin ära. Och det handlar naturligtvis om att FBI får kraftig kritik för att man har varit partiskt i den här Rysslandsutredningen. Man har begärt telefonöverlyssning med hänvisning till en rapport som har sponsrat av, sponsrats av Demokraterna, och att FBI därför är partiskt. Och I botten ligger ju naturligtvis att det här underminerar också utredningen om Trump-kampanjens kontakter med Ryssland och den mm. speciella åklagaren Müller. Politik på hög nivå. Vilka konsekvenser kan det här få? tror du? Ja, Det förbereds ju nu ju demonstrationer ifall Trump skulle få för sig att sparka Müller. Det är en oerhörd debatt om detta. Och Demokraterna menar ju att det här är en manipulation av hemligt material i syfte att diskreditera FBI och Müller och kräver nu att, få, att Trump offentliggör en demokratisk rapport på samma mm. tema. som ger en annan bild. ger Finns det fler som hänger löst? Och kan kanske få gå i samband med det här? Ja, det, det handlar mycket om den vice utrikesministern, justitieministern, som ju är den som bestämmer om Müller ska få fortsätta sitt jobb eller inte. Det handlar ju mycket om att ska han bli kvar på sin post eller inte. Mm.